Hej, det här är Lukas Engqvist från Broby Grafiska. Det här är en inspelning som motsvarar ungefär den presentation jag gjorde på Print Next i november 2025. Vi pratade lite grann om vibe coding i programmen. Programmerar jag? Nej, jag är ingen programmerare. Jag är lärare på Broby Grafiska och undervisar i programvaror. På tåget såg jag den här annonsen på stolen framför mig. Så vi vill ta AI, vår AI vill ta ditt jobb, men bara det helst vill slippa. Och då är ju det att vi vet ju vad vårt jobb innebär. Vi vet ju våra arbetsuppgifter är, vi vet vad som krävs, vi vet när det skaver, vi vet när det blir fel. Och hur vi än tilldelar någon AI-tjänst det här så är det vi som kommer bära ansvaret. Och därför är det viktigt att vi tar kontrollen över AI och bestämmer oss hur vi ska jobba med AI. Idag kanske du redan kan Photoshop Actions. Man kan gå in i Photoshop, skapa det man normalt gör med klick hit och klick dit. Men man kan då bestämma att spela in hur man vill jobba och sen kan man batcha det genom att använda image processor eller man kan skapa droplets eller hot folders. Men även i andra program så har vi presets. Vi kan göra förinställningar på hur vi ska spara en pdf-fil. Och har ni använt InDesign så förr eller senare hoppas jag att ni har hittat er till skripten i InDesign. Skripten som används det är ju i JavaScript. Samma som vi använder som musklerna på webben. Men det kan användas både i Photoshop, Illustrator och InDesign. Ja, vi har en omvärld där vi har både generativ AI, vi har bottar, vi har agenter. Men det som kan vara lite problem det är just säkerheten. Vill vi ge vår data över till de här bottarna? Är det juridiskt försvarbart att använda AI i generering av både bilder och innehåll? Det jag tänkt att jag ska visa det är inte en AI som genererar bilder utan att vi använder AI för att modifiera programvaran som vi ändå använder. Sen blir ju all den användningen av AI, alla de fördelar med AI, de blir ju på den lokala arbetsdatorn genom att vi använder AI för att skapa skript. Det här var lite grann vilken målbild vi vill ha. Den här mannen som vi har här borta, han har byggt en maskin själv och säger att har jag byggt maskinen själv då vet jag hur jag kan reparera den. Och erbjuder då många av hans uppfinningar open source och det är väl kanske en tendens i världen, både den här maker och open source trenden. Och även de här skripten som vi kan göra med hjälp av AI, de kan vi ju dela med andra. Och på så vis så kan vi hjälpa varandra. Vi kanske inte är ensamma om just det problem vi sitter med. Och det kanske är motiverande att ha andra som man kan hjälpa. Ja. Så det vi ska jobba med det är alltså skript. Programmet Mate i InDesign. Det finns som ett plugin i InDesign och Photoshop. InDesign och Illustrator finns det som plugin i. Men vi kan komma åt Photoshop och det finns något som heter BridgeTalk som gör att vi kan styra ett Adobe-program genom ett annat program med hjälp av JavaScript. Har man förinställningarna, har man actions som är tilldelade, ja då kan InDesign öppna upp en fil och styra den filens beteende i ett annat program via actions till exempel. Mate i sig själv är ju ett plugin. Det finns andra plugin som till exempel Custom Metadata Panel som är väldigt, väldigt användbart och som kan också hjälpa oss att automatisera våra flöden. En annan annons, jag har sagt bara 2 annonser på tåget som fick mig att tänka. Den ena var ju den här som står takten är second hand. Och det är ju så att vi behöver ju inte skripta själv. Vi kan ta rygg på någon som brottas med samma problem. Det finns några väldigt duktiga personer där. Jean-Claude Chambray har varit Prepress-arbetare. Han var Prepress teknisk expert på Illustrator Wowbook när jag lärde mig Illustrator. Det måste ha varit Illustrator version 8. Amy Best Mendes och Katja Bjerrum är ju 2 stycken som jag beundrar väldigt mycket och följer båda deras inlägg och vad de delar på
LinkedIn där de delar med sig av sina utforskande grejer. Även Dafir Foto finns ju även på LinkedIn och på olika forum som jag sett på nätet. Jätteduktig kille, jätteduktig i grepp. Rob de Winter jobbar som Adobes programexpert och har skrivit en bok om just hur man integrerar program med varandra. Men jag vet han jobbar också en hel del med skriptning och ser hur man kan använda olika funktioner i programmen. Ja, fool around and find out. Det var det vi skulle göra i det här passet. Där vi gör riktiga exempel. Jag är inne i InDesign. Jag tänker vi kan först börja med att titta på de här webblänkarna. Så jag går in till Chrome här borta. Ska se vad vi har för någonting. Katja Bieron. Hennes sajt heter Produktvista. Produktvista.com. Ser ut sådär. Och hon skriver en massa bra skript. En del av dem är gratis. Om man har ett projekt och man säger ja, det här med skript är bra men jag mäktar inte med det. Ja, men ta kontakt med Katja. Hon bor i Göteborg och hjälper jättegärna företag att komma igång mot en rimlig ersättning. Jean-Claude Tremblay, han har gjort en grep Metapack. Om vi tittar på Store här borta. Vi går in Payhip här borta ska vi se. Man kan komma tillbaks till hans sajt här borta. Nej, det gjorde jag inte så. Vi ska se om jag kan backa tillbaks på ett annat sätt. Jo, här. Han har gjort ett grep Megapack och ett Illustrator Production Pack. Och i dem så finns det en massa olika skript. Och alla de här skripten de är också gjorda med samma metod som jag kommer visa nu. Och väldigt mycket fackkunskap och tålamod. En del av dem har väldigt avancerade användargränssnitt. Han är den som är min rollmodell för hur man kan jobba med användargränssnitt för att få till olika funktioner. Så tittar vi på till exempel Illustrator Product Bundle och så ser vi att där finns det några stycken. Och det är inte dyrare än någon kopp kaffe. Jag tror det är $50 han har som pris för Production Bundle här borta, Grip Megapack. Om man säger att man vill ha en massa olika funktioner. Ja, du kan betala $20, $50 eller $100. Så det är ju mindre än en timmes arbete du betalar för att få alla de här funktionerna till hela ditt arbetslag eller hela ditt team. Definitivt värt att titta på. Men jag tänkte vi ska titta på Omatomate. Jag ska se om jag har den uppe här borta. Nej, det var jag dum nog vi inte hade. Så vi går in här borta och Omatomate. Sådär. Och sen går vi in och tittar på Omata Labs. Där vid hemsidan. Mate finns ju då som program, plugin för InDesign, Illustrator eller Figma. Och det är till och med gratis. Man kan använda den i free mode. Om vi tar till exempel InDesign här borta. Då har upp till 10 prompter per dag. Och det finns filmer som hjälper er att komma igång. Visar hur det funkar. Och ja, så kan man titta på det. Men jag tänkte jag ska visa några egna exempel som jag har tagit fram för den här presentationen. Och då tänker jag trycka escape för att hitta in till InDesign. Först om vi ska titta på vart vi kan hitta pluginsen i de olika programmen. Går vi in till Windows så har vi Find Extensions Online. Så går man ut på nätet. Och där på nätet så kan man då söka efter olika tilläggsprogram. Och där kan man då säga att jag vill ha plugins för InDesign. Man kan också säga att jag vill ha de som är gratis. Man vill ha, går jag in på price här borta så kan jag säga att jag vill ha free. Och då kan vi gå in här borta så ser vi att det finns en massa grejer. Och vi kan även söka för namn där borta som jag säger metadata här. Metadata. Så har vi den här Custom Metadata Panel. En riktigt bra plugin så att vi kan sätta in metadata. Håller på med tillgänglighetsanpassning och sånt. Superbra. Inte helt vad jag tänkte prata om men en bra distraktion. Mate heter den andra då. Mate, M-A-T-E. Och då tar vi upp Mate här borta så får vi Mate för InDesign. Och sen finns det Mate för Illustrator. Och då kan man installera in dem på det viset. Custom Metadata Panel, bara för att visa den först. Det är liksom en panel här borta. Och vad som skiljer den från annat, det är till exempel om jag har en bild här borta och jag behöver ha bildtext eller jag vill ha hjälptext eller jag vill att den ska bli tillgänglig. Ja, men då kan jag klicka på bilden här borta och säga att jag vill ha en beskrivning här borta. Annons på återvinning av rakhyvel till exempel.
Ja, nu blev det väldigt konstigt skrivet här borta, men ni fattar hur det funkar. Om jag väljer commit to changes här borta, då har den lagt ner den här metadatan rakt in i programmet, och det innebär ju då att jag kan använda en sån smart gammal funktion i InDesign som har funnits här borta, där jag kan gå in på captions, generate live captions, och då står det bildnamnet här borta. Vi ska titta hur vi ska ha. Fick lite fel där. Vi går in här borta, objects, captions setup, och säger att det är inte namnet på dokumentet som jag är intresserad av, utan det är kanske beskrivningen. Det heter description på engelska. Där har vi description. Och då när jag sätter in den där, jag tar bort den här och så genererar jag den igen. Objects, captions och generate live captions. Och så står det no data from link. Nej, det är ingen som funkar idag. Vi uppdaterar den där, ska vi se om det händer då. Ja, nu ser vi att det kom ingen. Det var bara att jag inte hade uppdaterat länken. Så att det var egentligen mitt fel hur jag jobbade. Nog om det. Det vi ville titta på var skript. Och för att titta på skripten så tänkte jag att vi ska ta ett exempel. Det finns en ny funktion i InDesign, File Open PDF. Vi kan alltså öppna upp en pdf-fil i InDesign. Så att jag var tvungen att leta reda på en pdf-fil som ett exempel. Och det jag hittade när jag sökte på pdf-filer, det var egentligen en JPEG-fil. Så att det blev lite grann dåligt det här. Men då tänkte jag kan visa en annan sak också. Vi stänger den där. Det är att om vi har en JPEG-fil, vi kan ju öppna upp en JPEG-fil i Acrobat. Så att om jag går in till mina exempel här borta och säger öppna upp det här dokumentet, all files, JPEG-fil här borta. Ja, då kan ju jag få upp en JPEG-fil också inne i Acrobat, spara den som en pdf-fil och sen kan jag öppna upp den i InDesign. Och det har jag också gjort. Men jag tänkte visa också att om vi har öppnat upp en skannad fil, ja då ser vi ju inte att det är någon textmarkör här borta. Men trycker jag kommando F för att söka och säga att vi ska titta på Lyon. Sådär. Då säger han att okej, det här var inget textdokument. Det var ett inskannat eller JPEG-fil, en PNG-fil. Vill du verkligen göra OCR på den här? Och då kan jag säga ja, men det skulle jag vilja göra på den här. Och då väljer jag vilken språkmodell det ska vara och att jag vill ha en sökbar text. Gör sådär. Och då konverterar den här. Nu kan jag hitta ordet Lyon. Nu ser ni att jag kan välja text hur jag vill. Och det är ju jättebra. Men jag skulle vilja öppna upp hela den här filen för att kanske ändra ett datum här eller ett namn där borta och så vidare. Så att då tänkte jag gå över till InDesign. Jag stänger igen där. Och i InDesign så tänker jag då öppna upp den här File Open PDF. Och så hittar vi samma Conference Scaled Converted in Acrobat, den här. Som har blivit en pdf-fil. Och då skapar InDesign en fil. Så det här är en helt ny funktion. Något som jag väntar på ganska länge. Att InDesign ska kunna öppna upp en pdf-fil. När jag hade den här presentationen så var det någon som frågade, blir det bra? Nej, det blir inte bra, men det är därför vi behöver ha program som Mate som hjälper oss att få det bra. Vi ser att det har blivit en del konstiga typsnitt här borta. Den har försökt att känna igen vissa typsnitt. Areal, trebuchet och så vidare. Och det blev inte riktigt bra här borta, men jag kan gå in på Replace Fonts. Och nu för enkelhetens skull så tänker jag bara ta alla typsnitten här borta och ersätta dem med areal. För jag är lite lat. Men om vi säger att allt det här ska bli areal regular och så väljer vi change all. Nu har vi fått in så att vi i alla fall inte har något typsnittsfel i det här InDesign-dokumentet. Kanske mer saker vi skulle vilja göra. Nu, en sak jag ville demonstrera i den här, det var ju hur vi skulle kunna använda oss av ett action script inne i Photoshop. Så att om vi tittar till exempel på den här bilden här borta. Jag zoomar in så vi kan se längre. Där har vi en bild, det har blivit en lös bild. Om jag håller ner alternativ och när vi tittar på vad det är för bild, det har blivit en JPEG-fil. Ja, det vore ju jättebra om den här bilden hade ju blivit en Photoshop-fil istället. Och då skrev jag ett skript här borta. Vi ska se om vi kan komma tillbaka till dem. I Mate-modulen så skrev jag att den skulle öppna upp en bild. Ska se vart jag hittar den.
har gjort lite många grejer. Det blir så när man håller på att experimentera. Convert list to PNG to aged photo and relink. Jag började ju där borta i den här. Om vi klickar på den här så ser vi att vi har gjort lite olika saker med den. Men till slut så kom jag in efter jag hade gjort den här Age Photo, så tänkte jag jag vill göra en egen action som heter... Jag ska visa hur det ser ut i Photoshop först så vi vet vad jag håller på med. Så om vi ska titta på actions i Photoshop så ser vi att vi har den här lilla play-knappen som ser ut som en YouTube-grej. Och om vi tittar på flikmenyn på den så kan vi importera in actions som vi har fått från någon annan. Och då ska vi se vart jag hittar den. Load actions. Och då i min exempelfil så har jag gjort en liten mate demo action. Och öppnar vi upp den så har vi en som heter remove background. Och det innebär ju då att om jag öppnar upp en fil. Jag tar till exempel den här. Och jag trycker på remove background här borta. Jag trycker på spela på den. Så går in här. Och så kör vi play. Vad den gör är att den markerar subjektet och tar bort bakgrunden. Just i det här fallet så blev det inte bakgrunden som är borta och jag kan förklara varför. Och det är att vi har en dekorfärg här borta så att vi har lite fler färger än de vanliga färgerna. Vi har en extra grön och en extra gul, men där ser ni att den har tagit bort bakgrunden. Vi ska snart se den här i ett annat sammanhang. I InDesign så har jag den här bilden som ser ut så här. Och jag har tänkt då att alla de här bilderna som är här borta vill jag ha utan bakgrund. Och det är kanske för att jag vill ha en färgad tonplatta bakom de här bilderna. Så nu har vi en mängd olika bilder och de har bakgrunder allihopa. Jag vill standardisera det här så vi tar bort den här stökiga bakgrunden så att alla bara blir headshots. Och då tänkte jag att jag väljer alla bilderna här borta. Och så kör vi det här skriptet då som heter Convert Images to PSD and Apply Age Photo Action. Ja, jag började där borta när jag höll på att experimentera. Men sen så gjorde jag den här Remove Background. Så jag skulle kunna spara det här skriptet under ett annat namn. Och instruktionen är väl egentligen use bridge talks to convert the open the selected link in Photoshop and save as a PSD och så vidare. Ja, och då kör vi play på den här. Och vad ni kommer se då är att den kommer öppna upp i Photoshop. Ta bort bakgrunden, spara som en PSD, länka om filen till InDesign och jag sparar en massa tid här borta. Så nu har jag istället för att ha länkade till en massa olika PNG och så vidare så ser vi att den är länkade till PSD-filer och PSD-filerna har tagit bort bakgrunden genom att använda Photoshop Action. Givetvis skulle jag kunna ändra den här skriptet hur som helst. Nu har jag valt en action som heter Remove Background från sättet som heter Mate Demo. Då bygger det på att det är den som heter Remove Background i mappen Mate Demo. Jag tänkte jag ska visa en annan sak med det här dokumentet som visar ett ganska klassiskt problem. Vi har fått det här som olika textblock. Jag kanske skulle vilja ha de här som ett enda textblock istället för att ha dem som lösa textblock. Där har blivit ett textblock men inte de här 3 övre delarna. Så att hur jag brukar göra om jag skulle gjort det här manuellt, det är kanske att jag skulle tagit den här och så skulle jag använt utboxen här borta och trådat den till den tidigare och sen hade jag gjort en tråd på det här viset. Och då har jag fått en texttråd, extras show text threads, så att det ena textblocket går till det andra textblocket som går till det tredje textblocket. Sen hade jag tagit bort de här 2 för de är överflödiga och ersatt dem med en enda textruta på det viset. Ja. Och det var ganska komplext. Har jag många dokument jag ska städa, ja, då kanske det hade varit skönt att få det här gjort automatiskt. Vi skulle kunna formulera oss när det gäller den här frågan. Det jag gjorde här borta var att skriva bara prompten thread text range based on vertical position. Så att, jag ska bara se att jag får bort den där. Så att vad jag gjorde då var markera olika rader här borta och så trycker vi på play. Och då ser vi att den gjorde precis samma sak som jag gjorde förut genom att koppla ihop länkarna. Och jag skulle kunna använda den igen och igen som vi har de här texterna
här borta. Då kan jag säga att de där vill jag också thread text on vertical position, så har det blivit en textruta. Så att väldigt lätt, väldigt användbart, fort att återanvända. Första skriptet med en tilläggslad, så man håller den här konversationen igång. Och nu kör vi samma sak här borta. Nu har vi fått den här i en textruta som är lika stor som den andra textrutan. Skulle jag kunna lägga till fler instruktioner också, men jag tänker vi håller oss där. Vi kan titta på den här texten här borta. 3 stycken textrutor. Slå ihop dem, de blir en enda textruta. Mycket lättare att jobba med. Och jag skulle då kunna ta de textrutorna plus den textrutan där och säga kör ihop det där. Nu blev det en enda länk. Så då har vi sett hur vi kan använda Mate för att skriva en instruktion som hjälper oss att städa upp. File open. Och så tar vi den här. Och mönstret som jag kände igen då från det här med min erfarenhet, det är att om vi har en siffra och ett mellanslag, typ så här, då är ju det här ett pris och det har ett mellanslag och kronor efter sig. Och jag kan visa det skriptet som jag skrev då tillsammans med seminariet. Vi skrev the numbers before a space and KR inom citattecken are prices. I want to increase all the prices with 3%. Och sen skrev jag då också att jag vill ha en rapport på de här. Så att i det här dokumentet, om vi ökar alla priserna med 3% får en rapport. Frågan som också kom upp var vilken GPT den använder, och Mate kan använda flera olika versioner. Nu ser jag att jag har fått en rapport till desktop här. Och du ser att den har ökat alla priserna här borta. Och tittar vi då på den här rapporten som det blev, då ser vi här att den har ökat 300, blev 309, 600 blev 618 och så vidare. Då kanske jag vill utöka det här skriptet och bygga vidare på samma skript som jag har börjat på. This script works fine. I would like to improve it by instead of increasing prices with a fixed value, I would want to edit have a UI with a text field where I can type the equation of how to modify the price. Genom att skriva då att du vill ha ett gränssnitt, när du väl har hittat en funktion så genereras ett gränssnitt, och då får man tänka igenom hur kan jag göra den här funktionen så flexibel som möjligt. Så, nu fick jag då den här 3%, då blev det priset gånger 1,3%, preserve the original decimal places, står det här borta. Vi provar så här, p delat med 2 gånger 50. Givetvis skulle jag kunna förbättra det här ännu mer och få tydliga instruktioner. Och vill jag redigera skriptet så finns det också möjlighet att fixa det. Vi får den här. Så ser ni här borta att den har gjort precis som den ska vara. Där ser vi formen som den har använt. Och där ser vi hur priserna är justerade före och efter och vilken sida det har hänt. Ja.